Sista lilla avsnittet på det här kapitlet handlar om gränsvärden. Och vad gränsvärden är för någonting, det ska jag förklara nu snart. Vi tar ett exempel här på en rationell funktion som jag håller på med ett bra tag. Vi har x upphöjt till 2 minus 1 delat till x minus 1. Här kan vi snabbt se att den här funktionen är inte definierad för x lika med 1. Därför att om vi sätter in en etta här, då har vi 1 minus 1, det är 0. Och någonting delat till 0, det kommer inte att funka. Här blir till och med 0 delat till 0. Och det kommer ju inte att gå att slå på en räknare. Då måste vi angripa det här på något annat sätt. Kan vi få fram något värde ändå när x är 1? Eller när x närmar sig 1 i alla fall? Ja, vi kan ju testa och sätta in tal. Jag har gjort 2 tabeller. Vi börjar kolla på den här. Om vi sätter in olika x-värden som är nära 1 men inte är 1. Så om jag sätter in 0,9, då kommer det här funktionsvärdet bli 1,9. Jag kommer inte att räkna ut det nu, utan jag har gjort det tidigare. Så om jag sätter in 0,9 så kommer det bli 1,9. Sätter jag in 0,99 så kommer det bli 1,99. 0,999 så blir 1,999. Så vi ser ju att det här, ju närmare det här är 1, desto närmare blir det här 2. Om vi testar ovanför 1 då, vad händer där? Så om vi har 1,1 och sätter in i funktionen, då får vi 2,1. 1,01, då blir det 2,01. 1,001, 2,001. Vi har ju samma mönster här, att det här närmar sig mer och mer 2. När det här närmar sig mer och mer 1. Och då brukar man skriva så här att funktionen går mot, pilarna säger man går mot. Funktionen fx går mot 2 när x går mot 1. Och det kan även skrivas så här. Lim. Och lim är förkortning på latinskas limes, som betyder gräns eller gränslinje. Och engelskans limit är också någon slags gräns. Så vi skriver eller säger limes x går mot 1 för funktionen är lika med 2. Det vill säga det här gränsvärdet är 2. Det här närmar sig mer och mer 2 när x närmar sig mer och mer 1. Så det här lim ska vi fortsätta lite grann med. Men hur kommer man fram till det här då? Om man inte vill prova, går det att göra något annat sätt? Jo, vi kan förkorta. För vad händer om vi försöker förkorta det här? X2 minus 1 delat till x minus 1. Kan vi göra någonting åt det här uppe? Ja, det här uppe känner vi ju igen. X upphöjt till 2 minus 1. Det är konjugatregeln. Vi kan skriva x plus 1. X minus 1. Delat till x minus 1. Ja, men då gick det att stryka. Och så fick vi x plus 1. Och då är det betydligt mycket lättare att se att om x går mot 1, ja, då testar vi att sätta in en etta. 1 plus 1. Ja, då är det ju 2. Och då var det inte alls svårt. Så om man inte ska testa sig fram som jag har gjort här, då ska man försöka förkorta och få ett mycket enklare uttryck som man kan räkna ut. Vi ska ta 2 stycken exempel här också. Vi ska bestämma gränsvärden. För det första, limes när x går mot 0 för den här funktionen x plus 1. Ja, här kan vi bara sätta in 0 plus 1. Ja, gränsvärdet är 1. Så funktionen går mot 1 när x går mot 0. Nu ska vi ta en lite knepigare. Limes x går mot 0 för funktionen x upphöjt till 2 plus 4x delat till x. För vad händer här nu om jag sätter in 0? Vi har 0 plus 0 delat till 0. 0 delat till 0, inget bra. Så här måste vi försöka trixa någonting. Så vad händer då? Kan vi göra någonting med det här? Jo, här kan vi bryta ut x där uppe, va? Vi har x i båda termerna där uppe. Vi får x plus 4 delat till x. Ja, då förkortar vi x mot x. Och vi har 4 plus 6. Så om vi nu sätter in 0. Då har vi alltså 0 plus 4 är lika med 4. Och vi kan skriva att limes x går mot 0 för funktionen x2 plus 4x delat till x
är lika med 4.